Jag tycker att redan inledningsvis var Mattias väldigt, väldigt tydlig på hur vi har resonerat i den här tertialbokslutet som egentligen är i en förenklad form. Och sen så svävar det ut och blir en jättekonstig debatt. Det konstigaste jag tycker just nu som det har svävat ut på, det är utskällning av att använda konsulter. Vi har inte all kompetens alltid på plats, så ibland så får man använda en konsult för att ta in den kompetensen. Det kostar lite mer, men å andra sidan att äga den tjänsten kan kosta också väldigt mycket. Så jag vill tro att vi gör en god investering när vi själva kan välja att ta in en konsult för att hjälpa oss med ett uppdrag och sen är uppdraget slut och då står vi inte med den fortsatta kostnaden om vi inte behöver den just då. Tony pratade mycket här om att skära överallt och då tycker jag att du har missat hela poängen att analysen bygger ju på att vi vill inte skära överallt och vi är väldigt tydliga med det. Att vi tycker det blir fel. Vi vill ha rätt kostnader på rätt ställe. Och det gör ju det att vi måste avvakta detta. För vi tyckte inte heller det blev bra när vi fick förvaltningens egna önskan om att få kontroll på siffrorna. Att de ville hjälpa oss, de ville också presentera det här kanske vi kan komma in och spara på. Men det gick inte på samma spår för vi sa att det är ju inte där vi kostar pengar. Därför tycker jag att den här konsulten den är otroligt viktig för vi kommer faktiskt på rätt väg. Tony berättade också att Socialdemokraterna har haft pengar i sin budget. Att det här inte skulle varit. Och jag är så tveksam till det. För när vi gick in i januari så hade vi en budget där vi visste att de extra SÄBO-platserna skulle göra att vi skulle inte kunna gå ut med noll. Men cirka 4 miljoner var liksom så att vi hade koll på de här kostnaderna så man själv kan göra det aktiva valet. När första rapporten kommer in och vi ligger 15 miljoner över så det är ju då hela det här drar igång. Det här ligger så jättefel. Och jag har väldigt svårt att se att de pengarna därifrån som faktiskt står 11 miljoner skulle det aldrig ha hänt i en S-budget. Det känns för mig jätteförvirrande. Så att jag tycker någonstans, jag tror att vi har fått fram, vi vill göra rätt saker och att alla ska känna det också. Inte att vi bara får ett allmänt svar utan här ska vi ha koll på vad det kostar och vi ska själva kunna styra det och kunna välja det och vi ska kunna producera de platserna vi väljer. För vi ska kunna ha kontroll på de kostnaderna. Tack. Tack så mycket. Då är min talarlista blank. Jag har bara ett förslag till beslut och det är att kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att godkänna upprättad månadsuppföljning med fördjupad måluppföljning per april 2014. Kan fullmäktige besluta enligt med det? Ja. Och då föreslår jag...